Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra avsnittet grävde vi djupare i Boris Erssons fantastiska uppgifter som han bara nyfiket samlade ihop när han under 1994 var nere i Sydafrika för att försöka förstå vad som hänt under apartheidregimens fruktansvärda övergrepp mot sin egen befolkning i landet. Vi gick igenom konkreta detaljer på hur Boris själv har hanterat hela arbetet för att naivt låta Palmeskenutredningen verkligen utreda mordet på rätt sätt. Det är först när man tittar på alla dessa detaljer som man förstår hur frustrerad och ärlig han faktiskt är när han i Kalla fakta berättar öppet om hur ointresserade Ölvebro och Palmeskenutredningen varit under de åren som passerade, innan Dekokbomben briserade i Sydafrika 1996. Men vi gick även igenom hur Boris försökte hålla på detaljerna och till och med kontakta Palmeskenutredningen i samband med bomben för att förklara att han försökt att bara berätta det som redan är känt. Men det är även här som vi fick den otroligt viktiga detaljen att det var Rians uppgifter som Donko hade dagen han bara i förbifarten nämnde vad som även hänt Olof Palme. Den här otroligt viktiga uppgiften kommer aldrig Palmeskenutredningen att kunna svamla bort. Men det förklarar så uppenbart hur Tommy Lindströms bedrägeriintrång hos Donko gjorde att både han och hans vänner sedan började tappa bort lapp och skyller på nya personer, men att det absolut inte var Anthony White som sköt. Det var också i förra avsnittet vi lyfte fram den andra avslöjande detaljen i bara förbifarten som rimligen förklarar vilken delaktighet som Rian själv hade i Palmemordet. Det var troligen han som skaffade fram mordvapnet. Detta kan verkligen förklara varför Palmeskenutredningen inte rört i Rian ens med tång under alla dessa år. Han vet alldeles för mycket som inte stämmer överens med de officiella sanningarna om vapen och kulor och annat. Det är därför han aldrig fick sin amnesti som han ville. I denna del kommer vi att fördjupa oss ännu mer i Boris Erssons uppgifter. Eller kanske lite mer i Boris själv som person. Ska man göra en riktigt ordentlig utredning behöver man även bedöma trovärdigheten i personen som lämnar så viktiga uppgifter. Man kan inte bara lita på magkänslan, även om det ofta räcker en bra bit på vägen. Men hur kan vi då göra det? De handlingar som finns ute har vi redan tittat en del på. Boris själv har ju slutat att kommentera Palmemordet. Är Boris så trovärdig som magkänslan säger? Om nu Boris åkte ner till Sydafrika för att undersöka övergreppen som han fick höra talas om, ledde inte det till någonting då? Blev det bara en rapport om Palmemordet till Palmeskenutredningen och sedan inget mer? Nej. Det är det som är så fantastiskt med Boris.
Han gjorde nämligen 2 dokumentärfilmer om det han fick reda på nere i Sydafrika. 2 fantastiska entimmesprogram som sändes sent, 2 torsdagar, på hösten 1995. 1 år efter att han varit där och filmat, andra gången. Det är dessa program vi behöver gå igenom för att både förstå Boris som person, hur han arbetar i sin yrkesroll och vad det egentligen var som han fick reda på. Som tur är finns det vänliga människor i världen som kan bidra med material som man behöver. Tack till den som hjälpte till. Du vet vem du är. Som ni säkert förstår, med senaste tidens hot om nedstängning av kanalen, vågar jag såklart inte spela upp filmerna utan att riskera att bli tystad igen, så jag får försöka återge innehållet i stora drag. Det viktiga blir att i alla fall förstå vilka händelser och teman som Boris lyfter fram i sina filmer. Får ni en möjlighet att se dessa dokumentärer, gör det. De är fantastiska. Första avsnittet sändes den 12 oktober 1995 mellan 22.00 till 23.00. Vi läser vad programmet innehåller i den första delen, enligt tablån. Hemligt uppdrag Sydafrika. En dokumentär i 2 delar av frilansfilmaren Boris Ersson. 1. De hemliga agenterna. Den första delen handlar om ett hemligt agentnät med stark skandinavisk anknytning. De smugglade in över 1 miljard kronor i Sydafrika, räddade Nelson Mandelas liv och betalade så gott som alla politiska rättegångar under 30 år. I filmen får vi också möta den sydafrikanske spion som gjorde ett misslyckat försök att infiltrera agentnätet. Däremot lyckades han stjäla mycket stora biståndspengar som gick till den sydafrikanska säkerhetspolisen. Det andra programmet sänds torsdag 19.10. Som jag redan flaggade för i den förra delen, så kommer nämligen denna del handla en del om den hemliga organisationen IDAF, som står för International Defence and Aid for South Africa, som räddade livet på Nelson Mandela och tusentals andra i 30 år. IDAF blev den viktigaste organisationen, och Sverige och Norge gav de största ekonomiska stödet. I den första delen får vi alltså följa de drabbade, som har utsatts för tortyr och suttit i fängelse, för att stått upp mot regimen. Man får följa med Boris när han träffar svarta i Sydafrika som lever på ställena de arbetar, som boskap, i vad de själva beskriver som svinstior. De äger själva inga hus och har själva ingen jord att odla. Det finns inga möjligheter för svarta, utan det handlar bara om att utnyttja svarta som arbetskraft. När de inte längre kan arbeta är de värdelösa. Sedan berättas detaljerade vittnesmål när familjer blir väckta i mitten av natten av att poliser bankade högt på dörren och kommer för att ta med sig mannen i huset till ett av höghusen, polishögkvarteret i Port Elizabeth, där alla visste vilken typ av tortyr som förekom på den 7:e våningen. Där alla visste att det var en form av utrotning som skedde, där aktivister kallblodigt mördades och torterades. Där människor blev avklädda nakna och fick elchocker och torterades på alla möjliga olika sätt. I programmet visas även rekonstruktioner av vad för tortyrmetoder som genomfördes, och man får faktiskt se helikoptern, den som Boris talade om i Kalla Faktas program, när den utförs i en rekonstruktion. Man förstår verkligen vilken grym tortyrmetod det är. Vidare får man via familjer i Sydafrika reda på att de får brev som de ska hämta på posten, och som sedan visar sig innehålla pengar. Skickade från en familj i Norge. Då klipper Boris till familjen i Norge, som har skickat pengarna, och som alltså ingår i IDAF, som IDAF-agenter. Familjen i Norge berättar hur de fick uppdrag från London, för vad som familjer behövde pengar för, och sedan får man se vad familjen gjorde för pengarna. Att en dörr på ett hus betalades av familjen i Norge. Men allt fick ske i största hemlighet, eftersom det inte var tillåtet för de svarta att ha kontakt med människor utanför landet. Boris har alltså på ett fantastiskt sätt tagit med sig inspelningarna från Sydafrika när han träffat familjen i Norge, så de kan tacka för de pengar de har fått av familjen och vad de har gått till. Samtidigt som de uttrycker sin enorma uppskattning för vad de gjorde. Sedan får man träffa ett par i Norge som arrangerade det hemliga stödet,
som uppgick som mest till 50 stycken i Norge som skrev brev och skickade pengar till 250 mottagare i Sydafrika. Längre än så ville man inte gå eftersom det då fanns en risk att det skulle avslöjas. Mannen, som jobbar för ANC och är från Sydafrika, berättar sedan att den brittiska polisen troligen samarbetade med den sydafrikanska, då sydafrikanerna visste när personer från ANC möttes upp i London, utan att sydafrikanska regimen hade möjligheter att veta det. Han menar att sydafrikanska regimen hade stöd från väst, och att det var därför som stödet mot regimen från Norge och Sverige var så viktigt. Innan Kanada, Nederländerna och Danmark anslöt sig. I Sverige var det Anna-Lena Westberg och hennes dåvarande man, Per Westberg, som byggde upp IDAF-organisationen. De var alltså även de IDAF-agenter, i hemlighet. Ni känner säkert igen Per Westberg, eftersom denna Per numera är akademiledamot. Det är samma person som tipsade Palmeskenutredningen bara dagar efter mordet och namngav Craig Williamson som den som kunde ligga bakom dådet. Ni vet, det tips som Holmer låste in i kassaskåpet för att begravas. Nu får vi alltså reda på hur väldigt insatt som Per Westberg och hans fru var i den sydafrikanska konflikten. Anna-Lena läser i filmen upp ett brev som hon fick med uppgifter om hur läget var i Sydafrika bara några månader innan Olof Palme blev skjuten i Stockholm. Seriösa Boris letar såklart upp familjen som paret Westberg har haft kontakt med i Sydafrika och filmar det hela när han kommer med hälsningar från Anna-Lena. Vi får då veta att mannen i familjen hade levt 30 år utanför Sydafrika på grund av aktiviteterna mot regimen, och hans fru fick då själv ta hand om familjen. Vidare blir det ett längre inslag med just Per Westberg, där han redogör för hur pengar överlämnades på märkliga ställen i katedraler för att ingenting skulle upptäckas. Boris har även med bilder från London när frun Diana till grundaren av IDAF, prästen John Collins, träffar en av de viktiga hemliga personerna i IDAF. Det var alltså en präst i London som på 50-talet startade IDAF för att hjälpa politiska fångar i Sydafrika. Alla var väldigt hemliga i allt de gjorde eftersom de visste att den i Sydafrika som tog emot pengar från IDAF riskerade att hamna i fängelse. Mycket av IDAFs arbete handlade om att stötta med rättshjälp. Många blev fängslade utan rättegång. IDAF fick helt enkelt försöka leta reda på personer och var de fanns, om de fanns. I flera fall fick de bilder på skador som fångarna hade, och en person som intervjuas vill inte direkt likna det vid nazisternas massutrotning, men menar att någon dag behöver man verkligen reda ut vad som pågick på polisstationerna när så många blev brutalt torterade av myndigheterna, polisen och säkerhetspolisen. Sedan visas klippet med mannen som berättar om helikoptern, den som även var med i Kalla faktas program, men denna gången har de rekonstruerat händelsen, men en verklig person som får hänga mellan två bänkar. Denna gången berättar samma person hur de kunde misshandla tills kroppen svullnade upp, men deras egna läkare, som inte frågade om vad som hänt, kunde gnida in någon salva som gjorde att det efter några dagar inte längre syntes att de blivit misshandlade. Även Gunnar Hellander, som det tipsades om i det förra avsnittet, var en IDAF-agent och finns med i programmet. Han och hans fru bodde i Sydafrika, men blev sedan förbjudna att bo kvar på grund av deras motstånd mot regimen. Enligt Ernst Mikanek, som är en före detta SIDA-chef och också var IDAF-agent, så slussades det uppskattat 1000 miljoner, alltså en miljard, via IDAF till Sydafrika. Men det var alltså mycket viktigt att det var hemligt, just bara för att skydda mottagarna, eftersom det var förbjudet. Även Ernst uttrycker i programmet hur grymt det är med alla dessa förtryck av folk som pågått i världen, och nämner både nazismen och kommunismen, men även regimen i Sydafrika. Det är ungefär 30 minuter in i programmet som en person beskriver hur oroliga IDAF-agenterna var för att någon skulle infiltrera och kunna avslöja organisationen, vilket såklart leder in filmen på infiltrationen av IUIF, som blev en otrolig chock för andra organisationer. I nästa scen får man träffa Dirk Coetzee för första gången, som dyker upp hemma bakom ett ordentligt stängsel där han berättar om höga murar och hundar som vaktar. Dirk visar och berättar vidare
att han alltid har sin pistol och sin mobiltelefon med sig för att försvara sig och kalla på hjälp. Sedan berättar Dirk ifrån sitt eget hem, precis från den positionen som han i Kalla fakta berättar om Craig Williamson och Ed White. Denna gången berättar Dirk hur det fungerade i säkerhetstjänsten. Om någon bad Dirk att göra upp en plan med honom, så betyder det att döda honom. Boris berättar sedan att Dirk har sitt vapen i sin väska med sig överallt och sedan Dirk har vittnat mot sina forna kollegor lever han under ständigt dödshot från dessa. När Dirk sedan tar med Boris för att träffa några andra kollegor till honom så blir de skuggade av två andra personer som Boris smygfilmar och sedan med kameran igång frågar ut i samband med att de lämnar restaurangen. Han frågar till och med efter deras namn bara för att han är nyfiken. Det är inget snack om att Boris verkligen vågar mycket för att förstå och skaffa sig material till dokumentären. Sedan berättar då Dirk om den ökände Craig Williamson som generalen Johan Coetz lyckades infiltrera i UEF. Precis därefter kommer samma klipp som i Kalla fakta där Dirk promenerar till huset på Daisy Farm samtidigt som han berättar att pengarna kom från UEF genom att Craig stal dessa. Samma klipp är även med här, med att Dirk berättar om föreläsningssalen där de satt som skolbarn och fick genomgångar av de operationer som utfördes i Europa. Det var där internationella terroristdåd planerades. Dirk berättar även om Peter Castleton, som sprängde ANC-kontoret i London 1982, att han också var på farmen och att Dirk besökte honom ofta där. Dirk berättar sedan om en händelse med en advokat som han själv var inblandad i, när Dirk fick en order att göra upp en plan med honom. Dirk berättar sedan ingående hur det gick till och vart det hände. Vilka personer han rekryterade för att slutföra uppgiften, som innebar att mannen blev nedstucken med 45 knivhugg. Halsen var uppfläckt, öronen var avskurna och huvudet krossat med en hjulnyckel. Sedan togs hans klocka, jacka, plånbok och bil för att det skulle se ut som ett rånmord. Boris frågar verkligen Dirk om det var han som genomförde mordet och Dirk svarar ärligt att det var han som planerade och såg till att det blev genomfört med de instruktioner han gav de andra. Sedan berättar alltså Boris om superspionen Craig Williamson. Hur han försökte stoppa IDAF och hur han infiltrerade IUF i Genève. Och att chefen för IUF, Lars-Gunnar Eriksson, även försökte bli chef även för IDAF. I 10 år stal Craig Williamson pengar och hemlig information. Det är sedan här som Boris besöker Craig i sitt välskyddade hem, med metallstaket och vakthundar. Här kommer sedan intervjun med Craig som är tagen vid samma tillfälle som den i Kalla fakta. Denna gång berättar Craig öppet om att, ju mer pengar som flödade genom IUF, desto bättre kontroll hade Craig och regimen på alla pengar som skeppades till motståndsrörelserna. Så när Boris frågar Craig om att Lars-Gunnar Eriksson även ville ta över IDAF och vad han tyckte om det, tycker såklart Craig att det var en utmärkt idé. Samtidigt som han ler så där brett och stolt. Sedan berättar Craig att det vore perfekt om Lars-Gunnar kunde sköta den ena organisationen och han själv den andra, men han säger också att även om IUF och IDAF bråkade om pengar, så skulle fokus mellan organisationerna handla om att tjafsa med varandra och inte den sydafrikanska regimen. Hoppas verkligen att alla förstår vilken superspion denna person är. Det är bara att lyssna på hur han resonerar för att förstå det. Boris berättar sedan att IUF började stötta familjer, vilket inte var deras fokus från början, men att det störde IDAFs verksamhet så mycket att Danmark drog sig ur IDAF, vilket ökade på konflikten mellan organisationerna. Något som Craig säger var helt deras verk. Boris frågar sedan Per Westberg om vad som hade hänt om Lars-Gunnar även hade tagit över IDAF. Som svarar att de förmodligen hade märkt det på att allt för många i Sydafrika dör, eller försvinner, eller får livstidsstraff. Sedan berättar Boris om hur Craig visste om att ledaren Steve Biko skulle träffa Oliver Tambo i London och informerade regimen i Sydafrika, som slog till. Boris har sedan filmat huset och rummet, dit de tog Steve Biko och misshandlade honom så hårt,
så han senare dog av hjärnskador. Man får även höra hur en annan man berättar hur tortyren gick till i det rummet. Tortyr som han själv råkat ut för där, som skendränkning i handfat. Sedan visas bilder från ett valmöte i Kapstaden i Sydafrika i april 1994, med bilder på Mandela och otroligt mycket folk som sjunger. Det var första gången Boris var i Sydafrika 1994. Boris träffar även Per Westberg i Kapstaden som visar upp allt material som samlats in från IDAFs hemliga verksamhet. Det är Per som visar och berättar om allt material som måste bli någon form av minnesmärke för att man aldrig får glömma vad som hände under regimens tid. Sedan berättas om en händelse med de sex från Skärpville som handlar om sex svarta som blivit dömda till döden för ett mord de inte var direkt inblandade i. Men att de via media lyckades kabla ut bilder på de sex, som gjorde att det blev protester internationellt, vilket ledde till att personerna inte avrättades. Sedan berättar Per om en vit domare, som blev utsatt för ett bilbombsattentat, av den sydafrikanska underrättelsetjänsten, där han förlorade en arm och ett öga, och det råkade vara någon med kamera som faktiskt hade filmat mannen efter att bomben löst ut. Det är mycket starka bilder som visas upp i filmen när han ligger på marken bredvid sin oigenkännbara skrothög till bil. Han lyckades sedan få hjälp från IDAF för att skaffa sig en protes och börja ett nytt liv igen. Efter den första delen börjar man verkligen få en verklig bild av hur fruktansvärt regimen i Sydafrika behandlade den svarta befolkningen, allt för att hålla den i schack. Boris har gjort en fantastisk film som beskriver både stödet utifrån, men även bilderna han själv spelat in i Sydafrika. Men, för att återgå till denna kanalens tema, så råder det absolut inget tvivel om att Boris dokumentärfilmande och nyfikenhet har legat till grund för all den viktiga informationen som han fick fram nere i Sydafrika. Hela hans trovärdighet har bara stärkts. Det som dock är mycket anmärkningsvärt är att ingenting av det som rör mordet på Olof Palme är med i den första delen. Det är alltså flera klipp som är filmade samtidigt och från samma positioner som i Kalla fakta. Det är flera klipp med Dirk och Craig som är filmade vid exakt samma tillfälle, men allt som har med Palmemordet att göra finns inte med. Om det var Boris val eller SVTs val får såklart Boris svara på. Men, hade jag varit dokumentärfilmare, hade även denna information fått vara med i filmen. Vi får se om något mer dyker upp i andra delen. Andra avsnittet, som då sändes, veckan efter, den 19 oktober 1995, mellan 22.00 till 23.00, innehåller, enligt tablån, Hemligt uppdrag Sydafrika 2. Förlåta och glömma. Frilansfilmaren Boris Ersson har mött den sydafrikanska säkerhetspolisens mördare, torterade, och deras offer. I den här skakande dokumentären ställer han frågan, hur är det möjligt att förlåta och leva vidare när man har genomgått sådant lidande? Det sista av två program. I del två handlar det verkligen om det går att förlåta och glömma. Detta tema kommer igen i flera av de berättelser med människor som lidit av all det förtryck och de hemskheter som regimen stod för. Går det verkligen att förlåta och gå vidare efter detta? Man förstår verkligen att Boris själv har haft detta som grundfråga genom sina besök. Hur ska man kunna leva sida vid sida mot de som tidigare torterat och torterats? Mötas i affären, promenera i parker, köra bil på samma gator. För att förstå Boris besök i Sydafrika så var det första gången i samband med att Nelson Mandela genomförde sin valkampanj. I maj 1994 så valdes han till president i Sydafrika och det var på hösten 1994 som Boris besökte Sydafrika den andra gången. Det är också då han träffar förövarna och i samband med det frågar sig hur landet ska kunna försonas efter det som hänt. Den andra filmen börjar med att Boris ställer sig frågan om det verkligen går, att de till och med måste kunna glömma och förlåta alla våldtäkter, all tortyr och alla mord. Man får höra från en mor, som självklart kan se andras barn växa upp och vara glada, men undrar fortfarande vad som hände med hennes son. Hon berättar hur hennes son, som var med i en medborgarrättsrörelse,
blev tagna av polis på väg till flygplatsen. Hon, som mamma, vill verkligen veta vad som hänt hennes son och lyfter fram att för henne hade det varit bättre att hon visste att han var död och begraven än att leva i ovisshet. Man får även se bilder på hur militär och polis drabbade samman med de fattiga svarta i kåkstäderna i vad som Boris beskriver, nästan som ett inbördeskrig. Sedan kommer ett bra klipp med justitieministern Dulla Omar som verkligen belägger att Boris har haft kontakt direkt med honom, precis som han hela tiden hävdat. Dulla berättar att det under flera årtionden har försvunnit en stor mängd människor. Många har dött i fängelser, andra har mördats. Därför finns det en stor önskan bland de som varit förtryckta under så många år att något borde göras åt saken. Samtidigt finns det en insikt om att de måste försöka bygga ett nytt samhälle där det förflutna är något som hör till det förflutna och att man ska kunna gå vidare med en ny respekt för människor. Dulla berättar vidare att det är precis det som är den huvudsakliga uppgiften med sannings- och försoningskommissionen i Sydafrika. Man får sedan höra en berättelse om tortyren i polishuset och beskrivningar av alla smärtor, svåra val att ge upp, samtidigt som det ingående visas rekonstruktionsbilder på hur en man misshandlas och skendränks. Även denna gång visas helikoptern. Sedan fångas verkligen denna personens tankar om att han inte vill känna hat, att han vill blicka framåt för vad de bidragit med genom att demokratiskt välja fram en ledare i landet. Han berättar att han ser sina förövare ibland och att de blir rädda och generade. Han vill verkligen inte känna hat, men han vill en dag att de i alla fall ska be om ursäkt för allt hemskt som hände i polishuset. Att de skulle bekräfta precis alla hemskheter och detaljerna de gjorde och be om ursäkt för det. Det är också vad han tror att alla andra aktivister vill höra. Vidare får vi höra om en annan person som även visas i Kalla faktaprogrammet. Han som blev torterad med stickor under naglarna. Han berättar samma typ av vidriga tortyr och att PW Bota proklamerade undantagstillstånd, vilket ledde till att polisen fick legitimitet till att göra precis som de ville. De kunde gripa vem som helst, utan någon som helst orsak alls, utan att behöva stå till svars för de som de mördade. Sedan blir det en intervju med en vit kvinnlig läkare som bekräftar om alla misshandlade personer som hon kom i kontakt med. Hon märkte att det handlade om politiskt aktiva personer, personer som var aktiva i fackföreningar, som nästan dagligen fördes till polishuset för förhör, och att det var under dessa förhör som de blev torterade. Hon berättar om all fysisk tortyr, med slag och tortyr under lång tid i onormala ställningar, men även psykisk tortyr, genom hot mot personernas familjer. Läkaren berättar även om, när hon ifrågasatte vad som hänt personerna, så svarade de bara att han nog förtjänade det. Hon förstod då att det var en total avsaknad av medlidande, omtanke och mänsklighet hos polisen och vaktarna för fångarna. Läkaren tröttnade sedan och tog allt material till domstolen och lyckades få dessa att förbjuda polisen att misshandla och tortera fångar under förhören. Hon berättar att polisen självklart förnekade allt som hänt fångarna. Fanns det skador hade de uppstått under motstånd vid gripanden, under kravaller. De förnekade att de någonsin hade misshandlat eller torterat fångar. Boris frågar om det var någon polis som senare blev åtalad eller dömd för några av dessa övergrepp. Och läkaren bekräftar bara att ingen, verkligen ingen, blev varken åtalad eller dömd. Läkaren frågar sig sedan varför inga andra distriktsläkare i Sydafrika gjorde något åt det. Hon vet att läkare i andra städer har sett samma saker, men gjorde inget. Inte ens efter att hon lyfte fram det ljuset och visade att det gick att göra något. Hon menar att läkarna i dessa fall inte sätter patientens behov först, utan att det handlar om att polisen eller regimen kommer före patientens behov. Vilket bryter mot en läkares kod. Vi får sedan följa en berättelse om hur polisen, mitt i natten, bankade på dörrarna hos familjer och letade igenom hela huset efter personer, samtidigt som de röjde runt och sedan bara gick från hus till hus.
En av dessa som tagits av polisen berättar om de hus där de utförde misshandel och att de i trapporna upp till sjätte våningen blev nedkastade för trapporna mot stengolvet och att de sedan blev rapporterade som omkomna under flyktförsök. Vi får åter följa detaljerade beskrivningar om vad som hände under tortyren under de så kallade förhören. Boris berättar att han under intervjuerna med de torterade fått namnen på flera av förövarna, men att de inte vill ställa upp på intervjuer, förutom då Dirk Coetzee. Därefter kommer en längre intervju med Dirk, på samma ställe, ännu en gång, där han i Kalla Faktas program ber Boris fråga Craig om hans inblandning i Palmemordet. Dirk berättar själv ingående om tortyrmetoderna. Att man hällde vatten över fången och sedan fäste de två ändarna av ledningen från en högspänningsmaskin vid hans fingrar, vid örat eller könsorganen, vad som helst. Han berättar att denna chockmaskin fanns på alla polisstationer där de hade olika namn på den som spöket, Sofie. Alla hade sitt eget namn på utrustningen. Dirk berättar att det var den vanliga typen av undersökningsmetod. Alla använde denna metod, och om den inte användes var det ett undantag. Hela tiden som Dirk berättar detta visas bilder från rekonstruktionerna som visar det som Dirk berättar. När Boris frågar om Dirk varit med på det, säger han ja. Han säger även att det användes primärt på svarta, men även vita personer har råkat ut för samma behandling. Sedan får man följa med Dirk och Boris på en tur i naturen, där Dirk berättar om hur det var att vara sydafrikansk polis och vara ute och jobba på fältet. De står vid en grill och äter nygrillat kött och Dirk berättar att det var vanligt i fältarbetet att man köpte kött och lite sprit samtidigt som de skulle mörda någon som medlemmar i ANC eller aktivister, att man ger personerna knockoutdroppar, de blir dåsiga och somnar. En polis i ett specifikt fall skjuter personen med en ljuddämpare bakom örat. Vidare berättar Dirk hur man gör upp en eld av ved och bildäck och sedan slänger kroppen i elden. Han berättar att det tar ungefär 7-9 timmar innan den avrättades kvarlevor blir till aska och att man sedan slänger askan i vattnet, som man ser bakom Dirk när han berättar det. Medan kvarlevorna brändes åt de andra gott och drack, och på morgonen slängde man den återstående askan i floden. Det är alltså som man fick personer att helt försvinna, utan några möjligheter till att hitta spår. Man får sedan följa ett fall med en person som utsattes för denna behandling och en advokat intervjuas, som bara kan konstatera att det är kallhamrade psykopater det handlar om, som kan genomföra detta. Samtidigt lyfter han även fram att, eftersom det pågått så länge, och att det finns så lite bevis för att det faktiskt hänt, så handlar det trots allt om en väldigt disciplinerad grupp. Det leder Boris vidare till personen som faktiskt skrev ordern om att döda den försvunna personen. En överste i säkerhetsstyrkorna, som till och med plockar fram orden ur hans skrivbordslåda, samtidigt som han berättar vad han skickade den för att den skulle utföras. Översten läser alltså sedan högt ur dokumentet, medan han översätter det från afrikans. Det handlar om tre namngivna personer, inklusive den det handlar om, som det föreslås att dessa tre, permanent, ska avlägsnas från samhället så snart som möjligt. Det menades såklart att de skulle dödas. Översten berättar sedan att de personer som gav order om att de skulle dödas var besvärliga människor som vållade kolossala problem. Översten vill även lägga till att det fanns hot mot en general, från politikerna, att han skulle få sparken om han inte fick ordning på händelser under 1985. Samtidigt får man se bilder när poliser och demonstranter drabbar samman på gator, där poliser slår svarta. Översten berättar vidare att det var högt uppsatta politiker, som försvarsministern, som krävde lag och ordning vid den tiden, vilket gjorde att militärerna var tvungna att agera i olika planer, genom att döda de drivande motståndarna. Översten nämner också hur rädda alla var för PW Botha, att så fort han sa något, så lyddes hans minsta vink.
Han säger också att PW Botha var helt diktatorisk i det avseendet. Boris berättar sedan att det i en rapport framkommit precis hur den försvunna mannen har blivit hanterad av regimen, men att ingen av dem som utförde morden, de som utförde orden eller de ansvariga politikerna har ställts till svar för vad som hände av brist på bevis. Man får även lyssna på frun till den försvunna mannen som ingående berättar hur det gick till när han fördes bort, knivhögs till döds och brändes. Sedan får man följa en annan familj som förlorade sin familjefar, som arbetade på ett advokatkontor. Boris berättar hur det, en dag, kom ett brev till mannen, som innehöll en bandspelare och ett par hörlurar, där polisen hade monterat in sprängladdningar i själva lurarna. Boris har även fått reda på, av säkerhetsmän, att man tidigare hade testat sprängningarna med hörlurar på grisar, för att säkerställa funktionen. En person berättar att det var den 15 februari 1991 som advokaten kom och hämtade det bruna kuvertet där advokatens namn stod som avsändare och att det var adresserat till Dirk Coetzee som då hade flytt landet för att han hade avslöjat den sydafrikanska polisens terroraktiviteter och beslutat att gå med i ANC. Advokaten öppnade paketet och hittade en freestyle och två kassetter. Hans fru berättar att han stoppade en kassett i freestylen, tog på sig lurarna, tryckte på play och så hördes en kraftig explosion. Han dog direkt. Hon såg själv bara när han föll, men hennes son såg alltihop och har fått träffa psykiatriker och psykologer för att bearbeta det han såg. När Boris ställer frågan om att förlåta till henne svarar hon att händelsen förstörde hennes liv och att hon tror inte att hon kan förlåta dem, även om hon skulle vilja. Boris fortsätter verkligen att fråga kvinnan genom att nämna att det är just det som Nelson Mandela och de andra politikerna ber dig att göra. Förlåta och att bygga upp ett bättre Sydafrika. Kvinnan menar att för en person som verkligen drabbats som hon gjort och fått sitt liv förstört, så är det svårt. Hon förstår att de försöker få alla att glömma och förlåta, men tror inte att det blir lätt och att det kommer att ta tid. Det går inte att glömma över en natt. Sedan berättar Boris om Cully House, som ligger i Kapstaden, som under regimens tid smugglade brev och annat till fångarna ute på Robben Island. Boris berättar att de idag tar hand om de som drabbats under regimens tid. Man får följa en kurator som miste sina händer och ett öga i samband med en brevbomb och som nu använder proteser med metallkrokar för att prata i telefonen och skriva på tangentbordet. Det var den sydafrikanska regeringen som i april 1990 skickade brevet till honom, några månader efter Nelson Mandelas frigivning. En kvinna som arbetade i Cully House får sedan berätta sin historia om hur sex män kom hem till familjen. Beordrade mannen att ställa sig upp och sköt honom i axeln. De beordrade sedan honom att gå på knäna och händerna, på alla fyra. Mannen bad att inte få bli mördad inför sin fru och sin son. Så de tog ut mannen, medan han kröp, och sedan halshögg de honom med en yxa. Även personen som fick hänga i helikoptern berättar även om hur de tog med honom i bakluckan på en bil, till en strand, där de sa att de skulle stoppa in honom i en svart säck och kasta i vattnet, så han fick bli mat till hajar och sjölejon. De underströk att hans liv var ingenting värt, och att det inte var något mer med det. Han började blöda näsblod bara genom hur rädd han var. Han kan inte heller bara glömma vad som hänt tidigare. Boris berättar sedan hur han efter ett halvår träffar den drabbade kvinnan igen, som har flyttat till ny bostad och har fått ett bättre liv. Hon har börjat studera för att få ett bättre arbete, för att kunna försörja sina barn. Det är det här som verkligen styrker att Boris var där både på våren och hösten 1994 och spelade in material till filmerna. Han har till och med följt upp de drabbades öden. Man får följa kvinnan i sitt arbete som receptionist på Cully House och följa med henne i skolan när hon lär sig om fåglar. Vidare kommer intervjun med mannen som fick händerna bortsprängda av en brevbomb tillbaka när han har svårt att acceptera en lättköpt förlåtelse. Han menar att det är så lätt att se saker svartvitt. Antingen handlar det om hämnd eller förlåtelse. Han menar att det måste finnas något emellan. Att samtidigt,
som de som gjort sig skyldiga till att tillverka brevbomber och andra övergrepp ska bli kända och straffade, så finns en svår avvägning att om det ska bli möjligt med en nationell försoning för att inte samhället ska förlamas av allt som hänt, så tror han på amnesti och straffrihet. Att det är genom att acceptera det som hänt och se det i vitögat som man först då kan släppa det och gå vidare och skapa ett nytt samhälle. Vi får ännu en gång följa kvinnan som fortfarande har svårt att förlåta vad de gjorde med hennes man. Boris ställer då den verkligt svåra frågan om hon vill att de som gjorde det ska få lida på samma sätt som hon har gjort. Hon tycker fortfarande att de förtjänar ett straff. Hon tycker synd om deras familjer, men det var hennes man som torterades och dödades, och att både hon och barnen fick lida för det. Genom sitt arbete har hon nu fått möjlighet att engagera sig för andra offer, så på det sättet har hon ändrat sig lite, eftersom även förövarna kan bli offer. Som avslutning på programmet visas igen delar från intervjun med justitieminister Dulla Omar som berättar om kommissionen. Det är inte bara de som har kränkt mänskliga rättigheter som behöver förlåtas för sina gärningar. Det är också mycket viktigt att följa upp vad som hänt med offren. Boris frågar då om just de kallhamrade personer som sitter där och hoppas på att de ska klara sig. Dulla svarar då att sannings- och försoningskommissionen kommer att bokföra kränkningar, men även att aktivt utreda fall. Om vissa vägrar ge sig till känna och de visar sig vara skyldiga till brott får justitiekanslern ta över så de blir åtalade. På slutet ställer Boris ännu en gång grundfrågan om det går att förlåta och glömma de oerhörda brott som begåtts i Sydafrika och i andra länder, eller ska man kräva rättvisa och straff för brottslingar? På slutet får man höra olika personers syn på det. Hur de lever vidare utan att förlåta, eller vänder det till att de varit delaktiga i en stor utveckling i Sydafrika och att det har varit priset för vad som gjorts och vad som hänt dem. En annan mycket intressant sak som även togs upp i ett av avsnitten var när Diana Collins, frun till IDAF-skaparen John Collins, fick frågan av Boris hur det kändes att leva som hemlig agent i nästan hela sitt vuxna liv. Diana säger att det var egentligen rätt spännande och hon menar att alla nog har en liten röd nejlika i sig som försöker ta sig ut. Och att hon och John var stolta över att överlista den sydafrikanska säkerhetstjänsten. Men det finns ett kort intressant klipp som jag verkligen vill att ni tar med er framöver. Det är när Diana till och med lämnar ett meddelande i filmen till Craig Williamson. Hon säger att, Craig, jag har aldrig träffat dig och vill inte göra det heller, men du gav vår organisation IDAF den största komplimangen av alla när Craig hade sagt att det var den enda organisationen mot apartheid som han inte lyckades infiltrera. Det är bara att verkligen förstå vad som var Craigs yttersta kompetens under tiden han var verksam och vid tiden för mordet på Olof Palme. Så det är bara att konstatera att det är två helt fantastiska program som Boris bidrog med efter sina resor ner till Sydafrika. Det gav verkligen en inblick i hur grymt det var där ner, hur fruktansvärt regimen hanterade motståndare till apartheid. Det ger en helt fantastisk inblick i Boris Ersons fantastiskt modiga undersökande. När han verkligen följer upp, frågar vidare och verkligen vill få med alla olika personers versioner av händelserna. Även de som varit delaktiga i det och de som skrev order att specifika personer skulle mördas just för att de var otroligt rädda för ledaren och hans underhuggare. Man får genomgående i filmerna se fruktansvärda scener på när poliser misshandlar svart människor på gator och under demonstrationer. Hur de skjuter med tårgas för att skingra folket. Hur bilbomben och andra fruktansvärda dåd har drabbat människorna. Dessa bilder går bara inte att glömma. Boris lyckas även berätta en fängslande historia om hur personer i Norden hjälpt de utsatta i Sydafrika och väva ihop det i dokumentären. Det är inget snack om att Boris är en lyssnare, en duktig berättare och otroligt noggrann och seriös. Det finns ett otroligt genuint intresse av att förstå och fråga mer. Hans dokumentär lyfter verkligen fram verkligheten i vad som hänt och det svåra är att kunna gå vidare efter allt grymt som pågick under så lång tid.
vilket rimligen blivit den stora frågan som han själv burit med sig under tiden. Hade varit mycket intressant om Boris fick göra en uppföljning på mycket av det som hänt på 30 år. Det är nämligen mycket viktigt att komma ihåg att all filmning i Sydafrika och den information som Boris samlade in i år var för 30 år sedan. Hoppas att även Dulla Omars förklaringar om vad motivet till vad sannings- och försoningskommission egentligen var, är det då väldigt rimligt att förstå hur ondskan själv, Don Kock, under denna rättegång bara ville att sanningen skulle komma fram i samband med att han erkände andra fruktansvärda brott. Kanske just för att ena landet igen efter allt de varit delaktiga i. Det var därför det föll sig så naturligt. Förstår ni då vilken mörkläggning vi snackar om? Förstår ni hur länge som personer jagat svenska högerextrema personer och poliser som mördare av deras egna lands statsminister, helt i onödan? Man hör verkligen genom dessa program att det är många väldigt påverkade svenskar som varit delaktiga i kampen i Sydafrika. Att flera organisationer i hemlighet har stöttat motståndet. Frågan som dyker upp lite i mitt huvud är om inte alla dessa kan känna sig till viss del delaktiga i mordet på Olof Palme också. Visst var det ett isolerat mord på Olof själv till stora delar för vad han själv gjorde, men man måste också försöka förstå hur många svenskar och andra i världen som hade handen i syltburken, oavsett hur mycket man vurmar för de utsatta människorna. Jag tror att man i samband med Palmemordets ljusläggning även måste lyfta fram alla fakta och faktiskt diskutera hur hjälp runt om i världen ska hanteras. Fungerar verkligen biståndet i praktiken, eller handlar det bara mer om att döva sin egen skam för hur man själv har det när andra utsätts? Var det verkligen regimen som föll i Sydafrika och Nelson Mandela fick ta över? Eller var det så att mordet på Olof Palme var den utlösande faktorn för att den väststödda regimen i Sydafrika tvingade regimen att kliva av? Fortfarande, efter del 2, kvarstår frågan varför inte ett enda klipp rörande mordet på Olof Palme är med i programmen. Det är fortfarande klipp med, från samma tillfällen som de avslöjande delarna vi såg i Kalla fakta. Är inte det väldigt avslöjande? Är det SVTs ord om att inte påverka utredningen som Boris slänger sig med? Det kan i alla fall inte skyllas på att materialet inte passade in, eftersom det är vid exakt samma tillfällen, exakt samma personer, som det intervjuas. Fundera verkligen själv på, om du som dokumentärfilmare inte ville ha haft med något så intressant och avslöjande. Kanske för att få fler att se dina filmer? Min övertygelse, tills Boris verkligen på ett övertygande sätt säger motsatsen, är att det är statstelevisionen som stoppat detta. Eftersom de varit delaktiga i mörkläggningen i snart 38 år och var det från allra första stund. I förlängningen börjar man verkligen fundera på om inte Sverige också behöver en sannings- och försoningskommission. Den dagen mörkläggningen bakom Palmemordet äntligen kommer fram. När de som varit delaktiga får berätta om vilka motiv och drivkrafter de har haft för att utsätta så många oskyldiga medmänniskor i detta land för så mycket. Det finns nog mycket att lära oss om Sverige, vårt samhälle och kanske den västerländska mänskligheten i det. Vad tror ni andra? Är det en väg framåt? Att sanningen och önskan att veta går före behovet att straffa, som en mycket vis man har sagt. Det har varit mödosamt att verkligen dela med sig av Boris filmer utan att ni fått se dem själva. Får ni möjlighet, gör det. Det är fantastiska skildringar. Men det viktigaste är att det stärker Boris uppgifter och hur han fick fram sin information på ett mycket välgjort sätt. Det avslöjar också hur mörkläggande statstelevisionen har hanterat viktiga och avslöjande uppgifter om Palmemordet. Det är de belägg vi kommer att fortsätta lyfta fram i folkbildningen om mörkläggningen.